Hoppas verkligen inte att den här vulkanen får utbrott i sommar. Den är ju helt galen. Men Malins schackspel. En kung, en dam, två löpare, springare, torn och flera bönder. Wow. Nej, men titta här. En kartbit till. Lånade ut min kikare till X. Den gamla staden. Vinterskuggan och kapten Doris, de kommer bli så glada när de får höra det här. Nu har jag hittat 3 stycken kartbitar. Jag måste verkligen hitta utgången. Här då? Men det är som att det är ihåligt, hör du? Men hör du något? Eller nej. Hallå? Kanske inte. Nej, jag vet inte. Ah, Angelica. Ah, tjena! Skäggdäckpeg! Välkomna. Jag vill på leta efter den här underjordiska gången som sägs ska finnas här någonstans. Ja, alltså. Det går ju så där som ni ser. Ja. Vet du vad? Vi kollar in dagens film istället. Bra där. Det blir de här. Kylskåpsparty. Arthur Excalibur. Och familjen Valentin. Ja du Angelica, jag känner så här. Antingen så fortsätter vi leta och typ kommer ingenstans. Eller så hänger vi kvar här och tittar på kylskåpsparty istället. Ja, vi kan ju leta mer sen. Det håller med. Tjena! Hej! Hej på dig också! Vad gör du? Jag sitter och vinkar till alla tittarna där hemma som tittar på sommarlov just nu. Ja, smäck däckpäck! Hej! Hej sommarlov! Hej hoppen! Du kommer bli hoppen sommarlov! Så somrigt! Ja, och det kommer ju bli en fin sommar. Ja, såklart. Mm. Och en av tittarna har vi med oss just nu som heter Eila Li. Hallå Eila Li! Hej! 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 Hur är läget med dig? Bra. Skönt att höra. Var bor du någonstans? I Arvika. Jaha, var ligger det? I Värmland. Ah. Just det, Arvika, Värmland. Jag har hört att du är med i våran kompisklubb. Har du hunnit att göra ett armband? Ja. Ja. Ah, vad fint! Snyggt. Stolt jag blir. Ja. Och du som är med i kompisklubben, hur tycker du att en bra kompis ska vara? Att den ska vara snäll mot den andra kompisen. Och tänka på kompisen före sig själv. Och sen att man ska behandla sin kompis som man själv vill bli behandlad. Åh, fantastiska tips. Det var jättefint. Verkligen. Men alltså, vi har hört att du är en mästare på att stå på händer, eller hur? Ja. Vad ska man tänka på när man står på händer? Att ha ett bra grepp i golvet. Mm. Just det. Tog det lång tid för dig att lära dig att stå på händerna? Ja. Hur lång tid? Kommer inte riktigt ihåg. Ja, man får öva och öva. Det är det du som kan är ju sånt. Men vill du visa hur det ser ut när du står på händerna? Ja. Yes. Yeah. Okej, okej. Vi är med. Okay. Oh! Bravo! Applåder, applåder! Snyggt! Ja, kul att se. Har du några sommarplaner då, Eila Li? Ja, jag ska åka på picknick och bada. Mm, mysigt. Så somrigt. Ja. Okej, då får vi önska dig en toppen sommar. Och tack för att du var med oss.
Hej då. Hej då. Hej då. Ja, mysigt. Verkligen. Kan vi inte vi picknicka sen? Vad är det där? Ho, ho! Här kommer jag! Chefen! Här på er! Men, vad gör du den där lille? Jo, jag tänkte att jag skulle umgås lite med er idag via den här skärmen. Ja, jag har nämligen fått en ny uppgift från korven om att jag ska bli en bättre digital kompis. Ja, men det är väl en jättebra idé. Alltså man kan ju umgås på flera olika sätt nu för tiden. Alltså i tisdags hade vi några gamers här och de umgås ju mycket online. Så det här kan ju säkert vara ett bra sätt. Och ett av deras bästa tips var att man ska göra saker tillsammans. Så, ja. Oh, ja men då har jag en jättebra grej vi skulle kunna göra tillsammans. Följ med mig här. Ni förstår, jag har lite ekonomisk redovisning och lite fakturor som jag behöver gå igenom här. Och då kan ni få vara med och titta på hur det går till. Så kanske ni lär er någonting på kuppen också, va? Kul va? Ja, då ska ni få se. Då har jag små grafer här med lite små siffror. Och då sätter jag min lilla kråka här och så trycker jag till med en liten stämpel sådär, va? Kul va? Ja, då ska vi se här. Här behöver stämplas också. Och det här behöver också stämplas. Jag är riktigt stämpelfantast faktiskt. Alla brukar alltid prata om hur fantastisk jag är på att stämpla. Så, är ni med mig? Ja, ni är väl kvar? Ja, jag tänker väl det. Det här är så roligt så. Åh, nu har vi väl kul tillsammans va? Chefen! Och så stämpel på det, ja. Ja, just det, chefen. Jättebra idé. Alex, du var ju ingen bra kompis att somna här nu. Nej, det var det ju inte. Chefen, så gör vi. Men först tittar vi på film. Ja. Ja, Arthur och Excalibur. Och där får vi nu se om han och de andra riddarna runt det runda bordet lyckas att frita sina vänner. Han är lite lurig, den här Ulvin. Vi får se vad han hittar på för träning nästa gång. Vad gör du, Alex? Jag stretchar. Aha. Det är skönt. Jag kan bara göra det. Ja, gör det. Ni där hemma också. Åh, chefen. Okej. Ett ben. Mm-hmm. Sätt upp hälen på knäskålen. Oj. Ja. Och så böjer man sig ner lite så här. Ja, hjälper de här fingrarna, eller? Jag får hålla balansen. Så stretchar du liksom ena skinkan lite. Ja, jag känner det. Ja. Den här är bra. Lyckas ni där hemma. Hur går det, chefen? Vad gör du nu? Blev du sur? Smiter han nu? Var ska du? Du, hallå. Stopp. Där sätter jag ner foten. Var ska du någonstans? Nej, jag skulle bara se mig omkring lite. Se om det fanns något kompisarmband som låg och skräpade någonstans kanske. Vänta här nu. Tänkte du bara åka och ta ett kompisarmband? Alltså, så kan man ju inte göra. Jag trodde vi skulle umgås. Alltså, det är ju inte okej. Det var ju inte korvens uppgift precis. Ja, det kan det väl tänkas att det var. Men jag tänkte mest... Men visst, ni får väl vara med när jag sköter mina kvitton då istället, va? Och deklarationen, det kan vara bra för er att lära er lite. Ska ni få se hur man tar fram en rödpenna så här. Ja, annars har jag en bättre idé. Mm. Nej, vänta lite, de där minerna känner jag igen. Jag tycker inte om de där minerna. Du är Angelica. Tror du chefen gillar Bergedalbanor? Ja, det tror jag. Okej, håll i hatten, chefen! Passning! Jag kommer! Okej, gillar du sampa då? Vänta! Rutschkanan! Ja! Okej. Vänta, jag kommer. Snälla, sluta! Jag mår illa! Intagposition. Första tävlande ut. Chefen. Okej, är med, chefen. 2, 1. Oj, gick det bra? Oj, telefonen åkte. Oj. Hur gick det här då? Blev det för mycket? Det kanske inte var så kul. Ja, förlåt chefen. Det blev lite mycket kanske. Ja. Oj, vi kanske får ta och lugna ner chefen här lite. Tror det va? Var inte meningen att du skulle ramla av. Ja, för nu ska vi faktiskt titta på film. Det är dags för familjen Valentin. Det är bra. Du tycker om film va, chefen? Ja. Nej, det är bra. Du får titta med oss. Ja, för Alice har försvunnit när hon tog på sig den här minneshjälmen.
Vi ska se om de kan hitta vart hon tog vägen. Jag kände igen den där spåkvinnan. Lät inte lite som Randolph? Jo. Eller? Du, Angelica, har du sett chefen någonstans? Nej. Men, Alex, vad är mitt kompisarmband? Va? Nu har jag äntligen fått mitt kompisband. Full gas innan de ser mig. Nej, men vad är det här för något? Sommarskuggan! Lugn och fin nu, lilla skugga. Bara du inte rör mitt kompisband. Nej! Minns du vart du la armbandet sist? Nej, jag gör ju inte det. Jag går och kollar i Buster. Ja. Är det där? Kolla på det här. Verkar som att chefen har blivit rejält skuggslämsduschad. Angelica, jag har hittat den! Ja! Jag kom, skynda! Smäkigt, säkert, pek. Ja. Stackars chefen. Tur är oturen, kan man väl säga. Otur för chefen, tur för dig med armbandet. Jag ser det. Äckligt, kan inte du ta det? Ja, okej, kan jag väl. Vi är ju snälla i kompisklubben. Här, varsågod. Nej. Ja. Men Alex, kan inte du göra rent det då? Okej då, kan jag väl. Bara för att du är så snäll. Alltså, du är typ världens grymmaste kompis. Ska du säga. Jag är helt säker på att alla i vår kompisklubb också är supersnälla kompisar. Ja, jag med. Ska vi visa några nya medlemmar? Ja. Om du tar dem där då. Mm-hmm. Här har vi till exempel Ellen, 5 år. Välkommen till klubben. Snyggt. Och här har vi Mila och Luca, 4 och 7 år. Ja, fint. Tack så mycket. Och Liam, 5 år. Och här har vi Alicia, 5 år. Snyggt, Alicia. Tack så mycket. Och så säger vi hej till Vilma, 7 år. Den här var häftig. Gäddeholmsskolans fritidshem. Alltså, så snyggt. Oh, mäktigt. Mm. Och här har vi Alva och Majken, 8 år. Mm. Och här är Doris, 6 år. Snyggt, Doris. Och Esmeralda, 4 år. Mm. Ja, jättefint. Och den sista bilden här. Alexander, Rasmus och Emma. Jättefint. Ja, superkul att se. Det är så roligt att vi har så många medlemmar i vår kompisklubb. Ja, verkligen. Välkomna. Ja. Ska vi kolla in tavlan lite? Ja, hur långt har vi kommit? Tre regler. Först så var det ju då bara schysst. Precis. Den jättebra regler. Det har ju du precis varit, i och med att du ska göra det med ett armband, eller hur? Ja. Vilken kompis. Sen då, vad har vi här? Ställa upp. Mm. Hur kan man göra det då, tänker du? Ja, men att man liksom finns där för varandra och hjälper till, kan man väl säga. Det är schysst. Man ställer upp för varandra. Och här då? Lyssna. Mm. Ja, det är kanske något som chefen borde öva på. Ja. Men man kan ju faktiskt lyssna på flera sätt, förutom med öronen. Alltså, man kan ju visa med kroppen så här att man lyssnar genom att ha så här ögonkontakt och så. Ja, det kan jag nog bli bättre på faktiskt. Mm. Titta på varandra när man pratar. Vilken dag, hörni. Ta hand om er så ses vi snart. Ha det så bra. Hej då!